What is this dirty moonshine of which you speak? Så bygger han jävla kuk nu då. I ain't no scar. Fyrkant först va? Ja, tre fyrkanter på botten liksom, är du med? Vi ska bygga en happy och börja ta. Vi ska bli för pajala spelen bara. Gör den här alltså. Okej, okay, ja, jag gör den här. Nej, vänta, vi jävlar kör för. Ser som runt eller som topp på fyrkanten. Lite. Ja, alltså gör du tak bara, sånt, alltså sånt. It's an enormous dick. Dansa cirklar. Vi är på en trappa, Toppan. Vad gör ni? Hoppas gud som vi oss. Så jävla kul. Vad gör ni? Vi har YouTube-video. Vi har byggt en enorm kuk mitten av cirkeln. Just det där. Men hallå, är spelar ni Fortnite eller? Ja, det gör ni. Men ja. Jag kom in på Discord och sånt snart. Eller nu typ. Ja. Kom hit. Ja, vi får sluta. Nej, då kommer mig. Are you ready? Ah, zero.
Nej, någon har pajat toppen! Nej! Nej! Har respektlöst alltså. Alltså hur stor kuk var det? Alltså enorm. Alltså min mus har bara lagts in i helvete. Den disconnectar och connectar hela tiden. It's really heavy scary!